väg in i en rätt märklig ekonomisk situation i Sverige. På väg in i en rätt märklig ekonomisk situation i Sverige. Ja, det beror lite på Året är 1997. Här vill jag nog gärna hålla mig till läroboken. Arbetskraften minskar. Jag förstår det inte riktigt. Ja, det beror lite på hur man är den inte på väg ner. Det beror lite på ekonomisk situation. På väg in i en rätt märklig ekonomisk situation i Sverige. Det beror lite på, ja, ekonomisk situation. Ja. Du vet inte, det vet inte jag heller, hur det ser ut runt omkring oss. Är den inte på väg ner?